Om du är en vuxen gamer som inte riktigt tilltalas av gaming-estetiken men ändå vill ha ett headset som bjuder på låg latens, grymt spelljud och surround, vad väljer du då? Ja, något sånt här hoppas åtminstone Bang Olufsen på, för med mig har jag deras första gaming-hörlurar. De heter Beoplay Portal och är primärt inriktade för Xbox men kan mycket mer än så. Om vi tar och börjar med gaming så har de inbyggd Xbox Wireless-anslutning, alltså 2,4 GHz lossless med låg latens rakt in i Xbox Series S eller X, och där får du också Dolby Atmos for Headphones Surround. Du kan också få detta ifall du har en Xbox Wireless-adapter till din Windows-PC. Ingår tyvärr inte till själva headsetet, men vi är ju inet och gillar att spela på dator, så tills vidare åtminstone så kommer vi inkludera en sådan på köpet ifall det står till på Beoplay Portal. Utöver att spela trådlöst med Xbox Wireless kan vi också spela trådbundet med det här headsetet. Allting via den medföljande USB-C till A-kabeln, exempelvis till en PC, och då kan man också ladda samtidigt. Eller så kan vi använda 3,5 mm anslutningen för att ansluta den till exempelvis Nintendo Switch eller en PlayStation 5-kontroll. Den med 3,5 mm är däremot en aktiv anslutning, så headsetet behöver vara aktivt eller vara på samtidigt som du spelar, men då kan du också använda ANC samtidigt. Och det leder oss in på nästa stora användningsområde för det här headsetet, för det är mer än bara ett gaming headset. Det är gjort för att kunna passa också för vardagen. Däribland så har vi då den här kompetenta ANC, alltså aktiv brusreducering, men vi har också kompetent ambient mode. Till det så har vi också Bluetooth 5.1 som har AAC, aptX Adaptive samt Multipoint, så att vi kan vara kopplade till två enheter samtidigt. Och det tillsammans med designen som är väldigt vuxen och elegant, det Bang Olufsen alltid är väldigt duktiga på, gör ju det här till ett kanske lite mer pendlingsvänligt headset än i princip alla andra gaming headset på marknaden. För den ser ut som och har många av de funktionerna som man förväntar sig av ett mer vardagsinriktat premium headset. Skillnaden kan vara att den här inte är helt fällbar och att det inte ingår någon bärväska. Men annars vid första anblick så är det nog inte någonting som man tänker på, just att det är ett gaming headset alltså. Och precis som väntat med ett Bang Olufsen headset så är det både otroligt välbyggt och påkostat med väldigt trevliga materialval och en väldigt slank och fin design. Som vi ser så har ni inte ens mikrofonarm som sticker ut, som annars då är synonym med gaming headset, utan här används de här fyra mikrofonerna som också används för ANC för att plocka upp dig som användare. Och utöver de här mikrofonerna så hittar vi också gott om styrning på kåporna. Till att börja med så är själva sidorna touch, till exempel dubbelklicka för att spela eller pausa musik, men så har vi också extra knappar och touchpaneler här under till eller på sidan av kåporna. Och de här används för lite olika beroende på vad du gör. Ifall du spelar så används den vänstra touchpanelen som chattmix, medan om du använder den för Bluetooth då används samma touchpanel istället för att skifta mellan ANC och ambient mode. Den högra är alltid volymkontroll, och ändå positivt överraskad över hur bra detaljstyrning man kan få med en sån här touchpanel, för den har verkligen rum för att vara finkänslig, vilket inte alltid är fallen med touchpaneler eller touchkontroller generellt. Och alla de här inställningarna och finjusteringarna går också att göra i den medföljande appen, där du också får tillgång till en lite enklare EQ ifall du vill påverka ljudbilden. Men om vi återvänder till själva headsetet och kåporna så ser vi att det är ett stängt headset som har medelstora over-ear-kåpor. Och för mig som har större öron så går inte de här kåporna helt över öronen, men som tur var så är de här kuddarna väldigt mjuka och formbara, som ligger ändå väldigt behagligt mot öronen. Vi har också ett bra spann här på aluminiumbygeln så att de passar för många olika huvudstorlekar, och jag skulle säga att de ligger relativt tajt mot huvudet, de här hörlurarna, men inte så pass att jag skulle rekommendera dem för mindre stillsamma aktiviteter såsom löpning eller headbangande. Och med den här typen av hörlurar, alltså naturligt isolerande stängda hörlurar med läder på kuddarna plus att vi också har ANC, så får vi också en viss typ av ljudbild. I jämförelse med helt öppna lurar får vi inte det här enorma ljudlandskapet, men för vad det är, ett headset som är gjort för gaming och för pendling kanske primärt, så tycker jag att de har lyckats otroligt bra med ljudbilden. För gaming får vi det här intensiva, lite mer bastunga ljudet utan att någonsin blir överdådigt, men vi behåller samtidigt otroligt fin detaljrikedom och bra separering mellan de olika registren. Och för musik så har vi en väldigt lättlyssnad, varm och detaljrik ljudbild som jag tror de allra flesta kommer vara otroligt nöjda med och som kommer passa de flesta musikgenrerna. Och
Jag kan med gott mod säga att det här är det bästa allround-ljudet jag någonsin hört ifrån ett gaming-headset, och då får jag också ha i beaktning att det här är ett trådlöst sådan, så jag är oerhört förtjust i ljudbilden på denna och definitivt tumme upp för dess användningsområde, just bra kombination mellan gaming och det man gör när man är och pendlar. Nu är det över blåtan. Ja. Men det var allt som jag ville ta upp här i vår lilla snabbtitt på Bang & Olufsen Bioplay Portal, som är en intressant mixprodukt, om man ska kalla det så. Den har hittat en nisch där emellan påkostade vardagsheadset och gamingheadset, där vi får funktionalitet från båda världarna. Och är du en lite mer vuxen gamer som vill ha ett elegant, väljudande och lyxigare gamingheadset, så ska du definitivt ta och spana in det här nere där de finns i tre olika färger. Men jag vill också höra vad du tycker. Tycker du de har hittat rätt balans mellan gaming och lyxig vardag? Ner och kommentera här nedan. Och glöm absolut inte att gilla videon, prenumerera på kanalen, så ses vi nästa gång vi ses. Ha det gott tills dess.